Det här är historien om en vanlig teddybjörn. Vid tillverkningen så hittade man något fel på honom och kastade undan honom som skräp i en mörk och kall skrubb. Men från yttre rymden kommer det en prickig varelse som skänker honom nytt liv med kosmosdoft och tar honom med till ett förtrollat mål där moder natur ger honom makalösa krafter. Leksaksbjörnen blir Super-Ted. En natt i den stora staden. De ofantliga skyskraporna kastar långa skuggor längs de övergivna gatorna. Belysta av bländande neonskyltar kryper tre figurer över taken mot den största leksaksaffären i världen. Gotex! Jag är ju rädd. När jag tittar ner så börjar knäskålarna skaka. Titta inte ner då, din idiot! Hur ska vi ta oss över här då, Tex? Hoppa! Ja, varför tänkte inte jag på det? Tack, Bullen! Kom nu, Knotan! Okej, tyst! Nu måste vi jobba! Vad letar du efter, Superled? En leksaksaffär? Vet du, på planeten Prick har vi bara födelsedag vart tredje och ett halvt år. Intressant. Jag trodde att du skulle vilja ge mig en födelsedag. Krulliga Krusbär, Pricky. Såg du det där ljuset? Det är något konstigt som pågår. Det får vi kolla. Det är mysigt här. En kille med kjol. Det är en flicka med mustasch. Kom nu. Upp med tänder. Upp med händerna. Men skjut då, Bullen. Har du sagt det så? Tänk att det aldrig finns någon plats där man kan parkera sin raket. Vad sägs om sophögen där nere? Ja, vi kan försöka. Det är säkert något lut som pågår. Ja, det är visst där borta. Prickiga prickar. Vad är det? Åh, så hemskt. Jag har inga prickar. Åh, Pricky, det är bara en katt. Kom nu, vi prövar brandstegen. Om det bara inte går så mörkt. Lägg av med gnällandet, annars är det slutgnällt. Bullen, öppna kassaregistret. Okej, var är hammaren? Åh, Bullen, du är så ofin. Corona Morona, cigarr med sting. Det här gör susen. Nej, det är lite bra. Den är gjord av gummi. Prilliga prilader. Hörde du det, Pricky? Det lät som en explosion. Ja, men jag tror att det är ganska osannolikt. Kanske det, men det är bäst vi ser efter. Kom nu. Åh, titta vilka fantastiska leksaker. Vilka födelsedagspresenter. Det har du rätt i. Vad är den där lådan? Det är hemskt! Det är bara gubben i lådan. Titta, sådana otäcka leksaker har vi inte ens på planeten Prick. Leksaker borde förbjudas. Absolut. Här verkar inte finnas någon. Vi går tillbaka nu. Jo, Tex. Var är du? Där fanns allt en del fina leksaker, Super-Ted. Jag såg ingen som kittlade mitt habegär. Men den här då, va? Nej, vänta lite. Vad heter den här dammvippan? Den låg där på golvet. Jag undrar. Jag såg ingen som städade där. Vi tar en ny titt. Vi lurar dem, va, Tex? Säkert. De trodde väl jag var ett monster. Du har väl lite helt fel, eller hur, Bob? Ja. Kolla, någon har glömt stänga fönstret. Åh, nej. Precis när jag började triva så här. Bort med tassarna från kassaapparaten, Bullen. Vem ska få mig till det? Jo, jag. Försök bara. Oh.
dags att han börjar få lära sig att veta hut. Vad är Tex? Titta, där borta, i leksakshögen. Nu ska han få. Nej, släpp, jag är inte Tex. Förlåt så mycket, förlåt. Ja, alla gör misstag, den mänskliga faktorn. Ja, och människor begår fler misstag än andra. Fort, Pricker, där är han. Ni måste stoppa honom. Han siktar på min kära raket. Efter honom. Det är ditt fel. Du skulle ha stängt klockan. Dags att peka på det nu. Kom med. Jag måste släppa snart, Pricky. Supertätt. Skruva av ena prickarna. Jag ska försöka. Du har dragit åt dem så hårt, Pricky. Ah, nu har jag det, Texas Pete. Det ska vi nog bli två om, din lilla raketknutte. Du bad om det, Tex. Jag kan inte se. Försök flyga åt det hållet, Supertätt. Fort, Supertätt, vad sysslar du med? Så, Tex, så snurrar vi lite. Då vill du styra också. Jag sitter fast. Okej, Pricky, upp med händerna och hit med prickarna. Hjälp! Ingen fara, Pricky. Det är bara jag. Du följer ju år idag. Grattis på dig. Natt över prärien. Stjärnorna tindrar över en gräsbevuxen dal i Texas. På avstånd glimmar skenet från en cowboys lägereld. Korna på bete romar oroligt. Någonstans ibland dem finns en bostadstjuv. Det finns bara ett sätt att få pannkakor att smaka lättare än luft. Rädda dem tyngdlöst. Nej! Min fina prickiga pannkaka! Pricky! Se upp, Supertätt! Videoskärmen! Hej på dig, Supertätt! Jag heter Judy! Hej på dig, Judy! Någon har tagit mina finaste Texas-kossor. Prilliga prelater. Det är nog bäst att du makar dig hit ner till Texas så snabbt det någonsin går. Spänn på dig ryggraketen. Och du får säga ditt hemliga magiska ord. Kom nu, Pricky. Vi får maka oss ner till Texas. Du! Hallå där, Bullen. Vad sysslar du med? Den här är för stor, Tex. Den går inte in. Så ja. Håll reda på svansen, du. Det gjorde ont. Oh, nej. Inga pussar. Oh, trevligt att någon uppskattar den. Okej, nu sticker vi. Vänta då, vänta då, jag och Tex, Tex! När solen går upp, då kan vi följa deras julspår. Juhu! Har du sett cowboyen där borta? Tyst, Supertätt! Stör mig inte när jag lagar mat. Han verkar bekant. Titta, han kommer hit. Nej, sen killar. Det var det prickigaste jag varit med om. Yippee-ho! Livet värre. Jag ska bränna in mitt namn på varenda kossa i hela Texas. Så, håll fast den är ordentligt. Ja, jag gör mitt bästa. Det är för hemskt. Det glödheta hjärnet, osandet och bränt skinn. Det gör inte ont, va, Tex? Om du bara håller dig i vägen så... Oh, yeah! Oh!
Hallå! Det är han. Jag vet det. Det är Texas Pete. Alla ser ut som han i Texas. Men jag gillar det inte. Lika lite som det där hemska oväsendet. Det är bara en prairie där. Det är det inte. Se upp! Vad är det? Vad är det? Jag brinner! Jag brinner! Rulla dig runt, Pikku. Då släcks det. Se upp! Var är teddybjörnen? Det var illa. Tex, är det du? Oh, Tex, du vet inte hur glad jag är att se dig. Nej, men den där hemska teddyn. Oh, Tex, du är fantastisk. Lita på det. Jaho! Jippie, Tex. Tex? Varför binder du oss? Super Ted, vakna, hör du? Vi borde aldrig ha åkt hit till det hemska Texas. Super Ted, vakna. Kanske är lite kosmiskt doft sådär. Tack, Pricky. Fort, Super Ted. Du måste sätta efter Texas Pete. Jag tror han har flickan. Stanna här, Pricky. Jag sätter efter Texas i högsta möjliga raketfart. Adios, amigo! Den brännande solen stiger upp över bergskamrarna. Rasslandet från en skallerorm. Jora! Det är allt något i luften. Säkert! En teddybjörn! Släpp flickan fri nu, Tex! Lägg dig inte i det här, du! Sådär, ja. Nu har jag dig ändå. Din lilla nallebjörn. Inte riktigt än. Hallå, vad gör du? Inte behöver du resa för min skull. Vänta bara tills jag... Kom inte närmare, för då får flickan... Stanna här! Ted, hjälp! Tack, Super Ted! Titta! Nej, stanna! Sluta! Din usla lilla lus! Mycket för all hjälp. Jag hade inte fångat boskapstjuvarna utan din vän. Jag har vi med han. Vad heter du, Gringo? Ja, ni kan kalla mig Tex. Det är jul. Landskapet ligger insvept i ett djupt snötäcke. Den stränga kylan håller landskapet i ett järngrepp. I en liten stuga inne i skogen väntar en liten pojke på farbror jultomten. Inte en själ i sikte. Men allt ligger snyggt och prydligt och väntar på farbror jultomten. Den där ska vi göra mos av. Farbror jultomten, är det du? Jag visste att du skulle komma. Och med så fina julklappar. Titta, en sån fin teddybjörn. Försvinn härifrån, din lilla barnunge. Gå och lägg dig. Det här blir bestämt en lyckad jul. Det verkar inte som om din rymdvärmare funkar, Pricky. Det funkar alltid perfekt på prick. Då får vi väl ta och resa dit då. Super Ted, någon har problem. Då blir det kanske en värmande utflykt. Super Ted, hjälp mig. Jag var bara på jultomten. Han tog alla mina julklappar. Så nu får jag nog den enda julklapp det här året. Mosade marängen.
Jag tycker allt det här verkar väldigt konstigt, Prickur. Ja, det är ett mysterium. Ett invecklat mysterium som vi måste försöka pressa upp. Jag uttalar mitt magiska ord. Jag drar på med raketen. Aj! Jag tror ändå inte på farbror jultomten. Det gör jag. Hur kan jag leta efter något som jag inte tror på? Säg det, Prickur. Brännheta bananer. Titta där nere. En ren. Vi går ner. Kom med, Prickur. Om det ändå inte fanns så många träd här på jorden. De är ju bara i vägen. Vad är släden nu då? Och vad är Prickur? Prickur! Var är Super-Ted? Super-Ted! Hjälp! Sånt där hemskt snöskred igen. Jag önskar Super-Ted. Jag är här, Prickur. Det var snällt av dig att dyka upp. Ingen ljud som det här, Super-Ted. Nej, titta. Jag tror att han är inne i stugan. Kom med. Din lurig fax. Det här ska väl lära dig att inte lura folk. Nej! Sluta! Sluta, hörni! Det är inte den riktiga jultomten. Se här. Mella, låt mig vara. Kära någon. Titta, Super-Ted. Titta, släden. Den är borta. Som sagt var. Vi ska alltså låtsas att vi är farbror jultomten. Teater! Jag älskar teater! Vi tar oss in i husen och knycker alla julklapparna. Klappat och klar, så att säga. Om vi ser någon, så önskar jag en trevlig helg. Helg? Var? Ricky, jag tror inte det var farbror jultomten. Jultomten hade säkert inte tagit så illa upp. Men skägget då? Och släden? Ja, det är faktiskt mystiskt. En sån sotig gammal skorsten. Om jag vore en riktig stjärna, då skulle en stuntman göra det här nu. Farväl, vackra! In med ett ben här, det andra där. Vrida vicka ett tag. Oj, jag sitter fast! Behöver du hjälp? Ja, tack. Jack, sota de aldrig skorsten här. Nej, du, stopp. Lägg av. Det är min arm. Hit med den eländiga byracka. Tjänare, Knotan. God jul. Nej, inte ni. Den där otäcka hunden sprang iväg med min arm. Jaha, en hejdundrande jul på er allihopa. Kom nu, se upp för träden. Ingen fara med mig, Super-Ted. Jag kan nog ta vara på. Såja, sakta. Ja, det är ingen ren. Va? Tack. Hör, åkturen täcks. Aj! Det där måste vara snömannen från Himalaya. Tack för att du räddade våra julklappar, Super-Ted. Ha en god jul. Ha en god jul. Nu är det bara en som fattas. Vem då? Farbror jultomten förstås. Över universums ofantliga vinder, i hisnande fart genom avlägsna nebulosor, kommer ett rymdskepp med en familj från den vänskapligt sinnade planeten Prick
Sonen Pricky ska på besök. Ska jag klippa på pirat? Eller hjärnkirurg? Jag vet. Jag tar på mig pappas ringdräkt. Ja. Åh, det här var kul. Mamma! Pappa! Titta! På en rymdstation några ljustimmar därifrån sitter en vanlig teddybjörn och hans ovanliga vän och tittar på satellit-tv. Längtar du inte hem när du ser de här prickiga programmen, Pricku? Ja, ibland. Men det är den enda kontakten jag har numera. Nåja, snart träffar du dina föräldrar. Ja, och plump. Och sen kanske vi kan titta på några andra tv-program. Om teddybjörnar till exempel. Inte långt därifrån, i en kommunikationssatellit. Åh, oh, jag gillar inte det här. Flyt omkring i den stora tystnaden här ute. Ute, sa du. Vi gillar ute bägge två om vi inte förstör den här satelliten som täcksa åt oss. Jag tar och vrider lite på den här. Vad har vi här då? Om jag skruvar runt den här ett tag så ska... Använd skallen för en gångs skull. Ja, det är en bra idé. Åh, nej! Åh, nej! Bilden försvann. Och mitt i mitt favoritprogram dessutom. Jag tror att det är något fel på satelliten. Jag tittar efter. Om satelliten har blivit skadad så kan vi inte ta emot meddelande från yttre rymden. Under tiden letar herr och fru Prick efter sin dotter Plump. Plump? Plump? Titta, din rymddräkt är borta. Ja, i hela friden. Hon måste ha lämnat skeppet. Hon flyter omkring ut i rymden. Vi ropar på Super Ted. Det gör vi. Super Ted, Super Ted. Hör mig, Super Ted. Ingen kontakt. Ingen kontakt. Ja. In till rymdstationen syns en mörk skugga. Där är hon, killar. Den modernaste rymdstationen i hela galaxen. Och den väntar bara på oss. Åh, oh, Tex. Jag vet inte. Super Ted gillar nog inte att vi går in där. Han är inte där, Dumbom. Han är ute på lagningsjobb. Och Pricky kan inte ropa på hjälp. För ni sprängde ju satelliten. Kom nu, killar. Nu tar vi oss ner. Medan de sakta flyter mot rymdstationen tumlar ett konstigt föremål förbi dem. Hjälp! Mamma! Pappa! Under tiden har Super Ted nått fram till satelliten. Krulliga krusbär, titta här! Bäst jag tar kontakt. Pricky, hör du mig nu? Jättebra! Klart och tydligt! Vad är det, Super Ted? Det är satelliten. Det har varit sabotage här. Jag kommer tillbaka och hämtar en annan. Hej så länge. Jättebra. Klart slut. Pricky tycker visst allting är jättebra. Okej, Bullen. Det här tar jag hand om. Den här burken ska vi snart öppna. Tex, du är så duktig. Ja, du har så rätt. Längre bort snurrar en prickig rymddräkt genom rymden. Hjälp! Hallå! Hör ni mig? Kom och hjälp! Hoppa nu! Åh, oh, vilka snygga knappar! Så bra! Mm, toppen! En alldeles egen raket att leka med! Det här verkar intressant. Jag undrar vad den gör. Åh! Oh. Prilliga prilater. Det verkar vara Tex-raket. Men vad sysslar den med? Bäst jag tar en titt. Det här var kul! Jag undrar vad den här gör. Det där kanske inte var riktigt så bra. Åh! Oh. Men vad sysslar den med? Under tiden i rymdstationen. Nej, Super Ted skulle aldrig klaras utan mig. Och vad är ni för denna? Stilla, din önskärna. Annars gör det ont. Titta inte på mig. Jag är bara en oskyldig åskådare. Ta honom. Nej. Sätt efter honom.
rummet ligger nog åt det här hållet. Jag måste ha tagit Super-Ted. Här inne. Super-Ted! Super-Ted! Kan du höra mig? Super-Ted! Kan du höra mig? Och vem? Fort, Super-Ted! Det är bråttom! Säg ditt magiska ord! Säg det! Magiska ord? Va? Vilka ord är det? Super-Ted! Bullen! Knotan! In med er här innan jag släpar er över den torra och sandiga öknen. Låter en galen skallerorm krypa över er och matar en vindögd prärievarg med era kvarlevor! Han vill oss visst någonting, Bullen. Vad är det, Tex? Någon har stulit min raket och den hoppar omkring där ute som en hjärnskadad hyena. Oj, vad? Den av de där måste väl ha stoppknappen. Den här kanske. Nej! Den där då? Om det är Super-Ted där ute så får han nog stoppningen i halsen. Fortsätt, Super-Ted. Ha det så kul. Du kan ändå inget göra eftersom vi har din prickiga kompis. Under tiden inte långt därifrån. Hjälp. Kan ingen hjälpa mig? Är det du? Vi trodde det var Plump, men det var fel. Nej, det var du. Varför säger du inte ditt med hemliga magiska ord? Vilket ord? Vet du, det verkar faktiskt vara något fel. Vi tar honom med tillbaka till rymdstationen. Pricky kommer nog på någonting. Så skönt att vara viktlös. Mina ben känns precis som en fluffig bakelse. Lätt och behaglig. Himmelsk. Tex! Ser på den? Nej! Har ni sett? Titta där. En prickig raket. Pricky? Pricky! Vem är Pricky? Oj då, du är verkligen dålig. Se här, drick en kopp Pricky te med mjölk eller utan. Du mår nog bättre när du har fått någonting att dricka. Vem är det? Det är bara jag. Ingenting att hänga upp sig på. Några minuter senare för Texas Pete sina fångar till den prickiga raketen. Vad håller du på med? Ställer bara in rodret. Vi ska ut på en liten åktur till ett betydligt varmare ställe. Det låter inte så dumt. Nej, solen. Vi brinner till aska innan ni kommer i närheten. Hej på er då. Trevlig resa. Snart styr det prickiga rymdskeppet kurs rakt mot solen. Jag står inte ut. Mina prickar smälter. Ja, försök lossa repen. Ingen idé. Vår enda chans är Super-Ted. Vem är det? Jag har hört att minnet ibland kommer tillbaka vid en plötslig chock. Vi försöker skrika. Om Super-Ted ändå kunde minnas sitt magiska ord skulle han komma loss. Ja, det är värt ett försök. Ja. Alla på en gång. Jag räknar. 1, 2, 3. Rodret i en annan raket har också ställts in rakt mot solen. Hjälp! Det är så hett! En av de här knapparna måste... Pricky, vad håller vi på med här? Känner du igen mig, Super-Ted? Ditt ord! Ditt magiska ord! Ja visst, jag ska befria er. Nej, rodret först. Vad är det? Titta! Där ute! Det är Plump! Hon faller mot solen! Fortsätt ni, jag ska hämta henne. Sådär. Super-Ted! Håll dig fast, Plump. Om några sekunder är vi tillbaka i raketen. Senare i rymdstationen. Då var vi av med Super-Ted och de där prickiga typerna. Sjung och le, här ska firas. Åh nej!
Vinet verkar stiget dig åt huvudet, Knotan. Du ska nog få vin i huvudet, ska du se. Nej, tack. Jag dricker inte. Här! Ja. Jag tror det regnar. Och så nu, Tex. Då får du ta mig för, Supertän. Nu, du. Ja. Jag kommer med. Slå mig bara inte. Lovar. Visst, jag lovar. Då så. Det ska du få för, Tex. Så är prickiga familjen tillsammans igen. Och de tackar Superted för att han räddat dem. Men vem är det som diskar, Montro? Diskar du bullen så torkar jag. Det är för händerna. Jag vill ha dem mjuka och skära. Som mina kinder. Här är Arktis. Här finns bara is och snö så långt ögat når. En hundsläde är på väg genom snön. Så här långt uppe i norr förekommer en del underliga ting. Hägringar är inte ovanliga. Det enda du behöver göra är att knuffa bort mammutarna från isbergen. Mammutar? Ja, en mammut är en förhistorisk släkting till elefanten. Det finns inga kvar nu. Fast det finns de som säger att det finns några i Arktis. Jättebra, Pricky. Du klarade det. Ja, men det är för att jag inte snackar så mycket som du. Oj, toppen att vara ute och jaga igen. Fy. Det är så kallt, så man fryser ju ihjäl här, det knäpper i leden. Ja, är det du jagar, Tex? En mammut. Jaha. Och vad är det för någonting då? En mammut är det stora, klumpiga djuret i din tok. Kunde vi inte jaga något mindre, Tex? En hamster till exempel. Nej, jag ska ha tagit en mammut och sy mig en av de finaste pälsarna i världen. Tex, se upp! Försvinner bilden och det är precis när matchen pågick som bäst. Det är nog någon som behöver hjälp av oss. Titta, Superted, en hund med mustasch. Det är en valros, Pricky. De lever i Arktis. Ja, men om det inte är en hund, vad gör de då med benet? Krulliga krusbär, det är inte vilket ben som helst. Det är ju Knotan. De där valrossarna verkar ha problem. Jag var rädd att du skulle säga det. Jag spänner på mig raketen. Och jag säger mitt magiska ord. Kom så sticker vi. Där är en iglo. Eskimoerna vet kanske var mammuten håller till. Det är så kallt. Jo, det är helt. Det knakar i lederna och i fötterna. Nej. Och fingrarna. Ja, vilket köldknäpp. Det är helt knäppt. Vilket elände. Okej, killar. Kom igen nu. Nej, Tex. Nu är jag så varm och god. Knotan! Jag kommer. Jag bara skojar. Vänta på mig, Tex. Tex! Titta, Superted. Isen spricker upp. Det är sommar, Pricky. När vädret blir varmare så börjar isen spricka upp. Det är någon som vinkar åt oss. Få se vad de vill, Pricky. Vad är det som är så kul? Det var det prickigaste. En mammut. Det är en hägring, Pricky. Men det betyder att det måste finnas en mammut i närheten. Förlåt att jag stör skönhetssömnen, din lilla lus. Vakna! Var är den? Vadå? Sluta låtsas, jag har inte tid med skoj nu. Skoj om vadå? Mammuten! Vad var det? Tex, fort! Är det den hårigaste elefant jag någonsin har sett? Det är något slags kupol där nere, Supertex. Det är en iglo, Pricky. Där eskimoerna bor. Vi tar oss en titt. Det är ingen här.
En övergiven. Burriga bananeprickor. Titta här. Vad är det med det? Det är bara ett märke i snön. Nej, det är ett fotavtryck. Och efter en mammut. Yeah! Jag har den. Lättare än att stjäla mormors plånbok. Bra gjort, Tex. Bra gjort, Tex. Släpp mig. Släpp mig. Håll fast, pojken. Vad gör han där borta? Han har smitit, din idiot. Träskallar. Håll fast, mammuten, nu. Jag hämtar grabben. Ja, det ska bli. Tex. Alltså, du... Den drar inte. Vi ska sticka nu, alltså. Tex! Där är de, Pricke. Jag tar Tex. Var försiktig med isen, Superdead. De börjar spricka upp. Det ordnar sig nog. Ge dig bullen! Jag ger aldrig upp. Kom tillbaka. Här är jag. Kom och ta mig, Superdead! Jag kan inte röra mig. Jag är fastfrusen i isen. Pricky! Det är ingen idé, Superdead. Han kan inte hjälpa dig nu. Nej. Sitt, sa jag. Sitt. Åh, hjälp, Superdead! Isen kommer att krossa mig! Jag kan inte röra mig. Raketskorna smälter inte isen snabbt nog. Tack ska du ha! Det var i grevens tid. Tack så mycket för hjälpen, Superdead. Jag tror nog inte att du får några problem med Texas Pete. Nej, det problemet har vi lagt på is.